ÖFK TV med Dino Islamovic som har goda minnen ifrån matchen mot AFC Eskilstuna. Ja, gjorde mål mot dem senast och ett bra mål. Sen kan matchen vara varit bättre. Men vi vann. Vi vann. Kommer du ihåg hur det såg ut? Ja, det var Tess som slog en boll till mig. Jag smög lite bakom deras mittback, tog ner den på bröstet och pangade in den i första. Pang, pang. Pang, pang. Sticker in en fin boll fram till Tecki. Tecki mot Dino Islamovic. Det är ett bra läge för Islamovic i mål. Ett riktigt vackert mål. Och som han får till det där avslutet. Riktigt snyggt. 1-0, 23 minuten. Dino Islamovic. Och nu har också Östersund gjort mål på bortaplan. Ja, det är en fin passning från Tess Valitecki och avslutet håller ju allra högsta klass. Mottagningen, halvvolley, pang. Riktigt snyggt. Och som sagt, Tecki med den där fina passningen också ska hyllas förstås i samband med det ledningen. Kommer du ihåg alla dina mål som vi gör? Hur de gick till? Alltså? Ja, det tror jag. Det är så? Ja, det är det anfallaren gör. De ska göra mål. Så när man gör mål så kommer man ihåg det. Mm. Du Dino, nu kommer Eskilstuna hit till Jämtkraft Arena på lördags eftermiddagen. Det blir inte lika varmt som mot Malmö, men det kommer bli ändå en fin, härlig dag. Kommer det bli 3 nya poäng? Ja, det hoppas jag. De ligger sist, men det är tufft lag. De är ultradefensiva. Och håller tätt. Visst, de förlorade 6-1 senast, men jag tror efter en sån match så kanske de koncentrerar sig mycket mer på defensiven nästa match. Så för oss gäller det att hålla i bollen. Inte tappa tålamod både på planen och på läktaren, tror jag. Och penetrera när vi har chans. Hur frustrerande är det att vara anfallare, men man skapar mängder med möjligheter och så kommer inga mål? Ja. Jag brukar göra mål, men nej, jag skojar. Nej, men det är klart, det är frustrerande. Samtidigt så är det en del av sporten. Ibland missar du, ibland gör du mål. Och det gäller att hålla huvudet kallt, speciellt mot sådana här lag. En chans kan komma i 90 minuten och det kan komma i första minuten. Så. Mm. Du, ni körde lite specialträning här, men vi säger inte vad ni gjorde. Nej, det var jag, Jamie och Charlie som snackade ihop oss lite. Och det kändes bra? Ja, definitivt. Det är två bra spelare. Eller tre bra spelare. Två du? Två, ja, jag menar. Ja. Så det känns bra. Mm. Formen, god? Ja, det tycker jag. Jag hade haft några bra matcher. Sen hade vi en dipp mot Norrköping på bortaplan. Tycker jag inte att vi studsas tillbaka ganska bra mot Malmö. Även de har ju en del chanser. Och Keita räddar oss, men... Ja, speciellt sista 30 tycker jag, med en man mindre, känns som att vi är nästan bättre på att hålla i bollen då tvingar vi inte någonting, utan vi håller i bollen och vi springer för varandra, och det är det vi ska ta med oss imorgon, tycker jag. Och hur går det? Vi vinner. Utan tvekan. Utan tvekan. Ja, det är bra. Tack. Lycka till. Tack.